Som investerare ja, men då vill man ju ha aktier som tiodubblar sig, en så kallad 10-bagger. Men frågan är hur hittar man dem. Ja, det är det vi tar och letar reda på. Det uttrycket myntade han i sin bok One Up on Wall Street. Peter Lynch är ju en välkänd och framgångsrik investerare. Det här är alltså aktier som har tiodubblat sig. Vi kan ta ett exempel då, har vi någonting som stod i 100 och sen så sticker priset upp till 1000. Avkastningen den är 900% men aktien har ju 10 dubblat sig. Alltså en 10-bagger. Hade det stuckit upp till 1500, då hade det varit en 15-bagger. Eller en avkastning på 1400%. Oavsett, det här är ju alltså aktier som dubblar sig, många gånger om. De vill man ha. Frågan är ju bara, hur hittar man dem? Och det är det vi ska ta och kika på. Några av de svenska multibaggers. och sen då framför allt vad är det som definierar dem? Och Här har vi en lista på just 10 stycken Och Det här är ju en del riktigt, riktigt framgångsrika svenska aktier. Nu valde jag perioden 15 år, alltså från start 2015 eller 2005 fram till idag, oktober 2020. Och Nu har jag bara mätt kurs utvecklingen. Alltså det har ju i vissa fall varit en utdelning, on top of det här, hade man återinvesterat den, ja då hade du fått ännu bättre avkastning. Och det finns fler aktier som har gått ännu bättre kursmässigt, men det spelar inte så stor roll. Min poäng här är ju att försöka se, vad är gemensamma nämnare? Finns det någonting vi kan ta med oss för att just försöka vaska fram de här multibangers? Men en spontan bara reaktion. Vi har en del fastighetsbolag, Sagax, Balder. Ta Sagax exempelvis, den är en 134-bagger. Alltså aktien har stuckit 13 000%. procent. Vilket är ju en fantastisk utväxling. Men vi hittar även lite serieförvärvare, Lagerkrans, Adtech. Vi hittar lite industribolag som Hexagon, investmentbolag som Bure. Eh, medicinteknik som Vitrolife, mjukvara som Vitec. Så det finns inte en sån där, ah, den här sektorn presterar alltid. Sen kan man kanske hävda då att det finns viss eh, så här, strukturell medvind för en del. Fastighetsbolagen har ju gynnats av att räntan har blivit lägre de här åren. Men det är ju inte alla fastighetsbolag vi hittar i listan. Så att en gemensam nämnare är att det finns ingen bransch som alltid dubblar sig utan det är snarare rätt typ av kompetent ledning och ägare som driver bolaget. Mycket fokus på aktieägarvärde. Det är det viktiga för dem, för de är själva aktieägare och gynnas ju då av att skapa aktieägarvärde. Det är de man ofta vill vara investerade i. För att har de incitament som kommer gynna både dig och dem. Men, eh, lite andra intressanta infallsvinklar det är att alla de här, rent spontant när man ser listan så här, ser det ut att vara strålande resultat. Och man önskar ju att man hade varit tokinvesterad i allihopa för 15 år sedan. Men resan, den har varit allt annat än enkel. Vi kan börja med ett Sagax. Aktien har i, i, vid flera tillfällen sjunkit ganska kraftigt. Och som allra värst, i finanskrisen, så föll Sagax aktie 67%. Alltså mer än halverats ifrån en tidigare toppen nivå. Faktum är att alla de där multibaggers i listan du såg har någon gång, minst en gång, halverat sin kurs. Det är bra att ha med sig, att man måste ha is i magen och tänka långsiktigt när man investerar och det gäller ju generellt sett på börsen men framförallt då när det gäller även de här kvalitetsbolagen som har överpresterat. Även de har haft tuffa perioder. Vi kan ju faktiskt också se att ett Sagax befinner sig i en drawdown. Just nu har ju många fastighetsbolag tagit stryk i och med coronakraschen och man är inte ens uppe på tidigare högsta nivåer. Ändå är avkastningen så här bra. Ett annat exempel, Vitec, eh, mjukvaru Leverantören, som också är en liten form av serieförvärvare, har ju köpt många fler bolag under åren. Även de har tagit en hel del stryk. 50% halverades i och med finanskrisen, men har vid ganska många tillfällen fallit på 20-30%. Här är en aktie som har mångdubblat sig, men har också vid flera tillfällen fallit ganska kraftigt. Och då vill det ju till att man inte säljer bort sig, utan till och med då om man har varit en duktig investerare och ökat på i de där dipparna, då hade faktiskt avkastningen kunnat bli ännu bättre. Och det här är de inte ensamma om, Vitec eller Sagax. Vi kan ta ett Vitrolife som också har fallit på 50% i finanskrisen. Men också här ganska nyligen en halvering i och med coronakraschen. Så att det är inte bara finanskrisen som vi har gått igenom som har varit ganska jobbiga utan även lite mer då, eh, krascher här i närtid. Och tar vi ett Bure så föll man inte alls lika kraftigt i finanskrisen utan snarare åren därefter. Här ser vi ju drawdown-perioden och den har ju varit över flera års tid. Och var som allra värst då ner 62% i och med eh, den arabiska våren och eurokrisen där 2011. När det liksom slog till. Men har ju sen återhämtat sig fantastiskt efter det. En sista vi kan kika på. Hexagon har som allra värst fallit 83% ifrån en tidigare topp ner till en botten 83%. Återhämtade sig en hel del, och var tillbaka på över tidigare högsta nivåer, för att sen faktiskt halveras igen. Fatta hur mycket is i magen det krävs att vara investerad i en sån här, när du dels då ser värdet mer än halveras för att återhämtas, och sen igen halveras. Den som sålde av sig i paniken kring 2011, sensommaren, har ångrat det väldigt mycket så här några år senare. Så det är en också gemensam nämnare för alla de här multibaggers. De har gått igenom jobbiga perioder. En del systematiskt jobbiga, som en finanskris där allting föll. Men även en del som har varit typiskt bolagsspecifikt. Eh, I ett Bure, beroende på deras underliggande tillgångar. Eller i serieförvärvare som lagerkrans, adtech med mera. Eh, dåliga förvärv under vissa perioder, men som sen har kommit ikapp. Så att motgångar kommer man att ha, men man måste tänka långsiktigt. Det är någonting att ha med sig. Jag tänkte avslutningsvis faktiskt skicka med lite boktips. Det finns ju fler som har försökt studera de här multibaggers. Det finns faktiskt två ganska bra böcker på området. Egentligen en eh, ordinarie bok, eh, 100-1 in the stock market. Thomas Phelps, som kom på 70-80-tal första gången och sen en i princip uppföljare på det där av Christopher Mayer som är på samma tema, som egentligen har tagit liknande princip men har testat det på en senare tidsperiod. Den första mätte under stor del av 1900-talet medan den andra mätte en senare period. Men jag tänkte kika på några av de findings som de ändå har hittat i de här böckerna. Sen så, för den då som är nyfiken, så får man jättegärna studera dem på egen hand också. Och innan vi går in på det, så bara för lite skojs skull. Hur lång tid tar det att få en 100-bagger? Beroende då på vilken årlig avkastning man har. Har man 15% årlig avkastning i en aktie, ja då kommer det ta hela 35 år att få en 100-bagger. Medan om du kan höja upp avkastningen till närmare 35% då märker vi att tidsperioden det tar är bara 15 år. Som andra ord, ju högre årlig avkastning ju betydligt mycket snabbare. Och Detta tack vare ränta på ränta-effekten. Som en ytterligare parentes på ämnet bara, en Warren Buffett som har investerat i över 50 års tid. Ett Berkshire Hathaway är ju månghundra baggers tack vare långsiktigt framgångsrik avkastning compounded. Alltså återinvesterat, ränta på ränta. Men några findings då från de här böckerna. Ett, eh, Lång placeringshorisont, väldigt få saker dubblas över en natt. Det här kan ju tyckas självklart. Men du måste ha med dig det som investerare att tänka långsiktigt, att inte jaga den där snabba vinsten. För även om det kommer en viss snabb vinst, bra medvind med, mellan, med jämna mellanrum, så är det det långsiktiga compounding som har varit det gemensamma för alla de här multibaggers historiskt. Så tänk långsiktigt. Också en uppenbar eh, punkt men likväl värt att tänka på, småbolag. Det är mycket enklare att växa ifrån låga nominella tal. Ett Apple som har vuxit under lång tid kommer inte kunna växa lika snabbt framöver. Eller ett Berkshire Hathaway. Eller ett Amazon. För de är för stora. Förr eller senare kommer de utgöra hela den globala ekonomin om de kan fortsätta i samma takt. Och det fattar vi att det kommer de aldrig göra. Så att naturligt mindre bolag är ju där eh, mer tillväxtpotential finns. Sen är det långt ifrån alla småbolag som blir ett Apple, Amazon eller Berkshire Hathaway. Eh, och det finns ju då andra parametrar man behöver kolla på för att försöka hitta just dem. Men sikta på småbolag, alla sektorer är möjliga. Det såg vi ju även bland de svenska. Det finns inte en gemensam sektor som alltid presterar. Utan det är snarare rätt typ av ledning, ägande, bra affärsmodeller som är väl exekverade. Det är supervagt men det ligger någonting i det. Alltså det behöver inte bara vara teknikbolagen. Det kanske man tänker spontant att ja men där har vi mycket mer skalbara affärsmodeller. Men det måste inte vara det utan bra affärsmodeller som är rätt exekverade. Och ofta säger de i alla fall i båda böckerna, fokusera på sektorer med just välbeprövade affärsmodeller. Allting nytt är ofta mer eh, nytt av liksom, uppenbar anledning och det är ännu inte testat av tiden så att säga. Men vissa saker vet vi kommer igen. Vi kommer att använda konsumtionsvaror. Sen kanske de inte låter supersexiga eller kan skala upp precis som ett mjukvarubolag. Men vi kommer att använda konsumtionsvaror och bara rätt exekverat kan även de bli multibaggers. Så jag tror inte att det bara är en sektor som alltid kommer prestera utan snarare hitta rätt typ av management. Återköp av aktier har ju varit framgångsrikt, eller har gynnat, liksom mångdubbling. För återköp gör ju att det finns färre antal aktier ute, färre som delar på vinsten, med andra ord mer vinst per aktie. Och det i sin tur gör ju att fler kanske får upp ögonen för bolaget. Det ser ut som multiplarna blir bättre. Och, och det brukar ofta leda till att eh, liksom fortsatt kursuppgång sker. Sen betyder det inte det att alltid återköpa är gynnsamt. Men det har varit i många fall en gemensam faktor. High return on equity. Alltså bolag som är lönsamma utan att behöva binda för mycket kapital. Det är en ganska bra insikt. Att bolag som kräver mycket kapitalbindning de kräver mycket återinvesteringar. Det är svårare att få kraftig tillväxt på dem. Så gärna bolag med skalbara affärsmodeller. Alltså de behöver inte anställa dubbelt så mycket personal när kundbasen har dubblat sig. Utan kan man behålla personalen men kundbasen har dubblat sig, skalbarhet. De behöver inte binda kapital och har då ofta som, som kännetecken High Return On Equity. Eller om man nu vill vara lite mer nördig, Return On Invested Capital är ju det som egentligen spelar roll. Men High Return On Equity är ofta bra liksom riktmärke. Hittar du en aktie som har upp mot 20, 30, kanske 40% Return On Equity, då märker vi, otroligt lönsam, kan nog bibehålla den där lönsamheten över tid. Medan som skalar, då är det allt som ofta ganska framgångsrikt. Och höga bruttomarginaler. Alltså inte rörelse eller vinstmarginal utan längst upp i resultaträkningen. Höga bruttomarginaler. För rörelse och vinstmarginal, de kan du ofta fixa till genom att sänka kostnader, kanske effektivisera verksamheten. Men har du från start låga bruttomarginaler, då kommer det vara svårt att skala upp verksamheten. Om det kostar dig allt för mycket att forska fram eh, och, och ta fram den här produkten eller tjänsten du säljer, det finns inte särskilt mycket bruttomarginal kvar att lägga på just marknadsföringskostnader eller andra typer av kostnader, då kommer det vara svårt att skala verksamheten. Så det måste inte vara höga vinstmarginaler just nu, utan höga bruttomarginaler så löser det andra sig ofta med tiden, om det är rätt typ av management. Och sen sju, det som är det viktigaste. Det är en kombination av tillväxt, både vad gäller vinst, men också multiplar. Alltså aktierna går från att vara billiga ur ett nyckeltalsperspektiv till att bli dyrare ur ett nyckeltalsperspektiv. Multiple expansion. Ofta har det varit 50-50 mellan det som har drivit på eh, kursen i, i de här mångdubblarna. Att Givetvis har vinsten stigit. Men ofta har multiplarna stigit mer än vinsten. Så att idag framstår de här bolagen som ganska dyra medan de där och då framstod som ganska billiga. Rent nyckeltalsmässigt. Så att det är inte bara vinsttillväxt som gör en mångdubblade, utan det måste också drivas av masspsykologi. Att fler investerare får upp ögonen, köper, driver upp kursen, skapar en multipel expansion. Också kanske ganska intuitivt när vi tänker på det. Men likväl, studierna som de har tagit fram visar på att det är det också som driver kursen. vill ju till sen att man då som investerare antar att nu är det lite för dyrt och också tar hem vinsterna vid de tillfällena där det har blivit alldeles för dyrt. Så att, eh, Drömmen är ju egentligen då, när man kokar ner det till att hitta undervärderade bolag med en fantastisk potential att kunna växa framåt. Det, det är, lätta, är det ju lättare sagt än gjort att hitta just den där typen av bolag, men likväl, det är det vi är ute efter. För dig då som är nyfiken, kolla gärna in böckerna. Eh, ganska lättlästa på området, skrivna på engelska. Eh, men ge dig en liten inblick i hur man hittar de här multibaggers. I slutändan kommer det krävas väldigt mycket av dig som investerare. Det gäller att ha is i magen, sitta igenom de där nedgångsperioderna och inte sälja av i panik utan kanske till och med passa på att öka sitt ägande om det är kvalitativa bolag med rätt ledning och goda förutsättningar att skala verksamheten framåt. Sen är jag lite nyfiken på Har du någon multibagger eller ten bagger i portföljen. Vilken är bästa investeringen du har gjort? Det är alltid kul att dela. Och gärna då, om du vill dela med dig. Vad var det som gjorde att det där bolaget blev en multibagger? Så hjälper vi varandra. Släng in i kommentarsfältet nedan, så ses vi där. Så tack för mig. Vi hörs framöver.